Hej på er alla barn, det är jag, Skart. Och idag ska jag visa hur man tjatar sig till sex. Nu har ju jag bokstavligen redan Inga-Majs halva hand inuti mitt yngelhål. Men låt oss säga att jag skulle behöva tjata mig till lite älskog med henne. Då skulle det kanske låtit så här. Vadå? Vill inte? Nu då, Inga-Maj. Vill du ha tjatsex nu? Sex nu? Och nu? Nu då? Vill du ha det, tack? Och nu? Sex nu? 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 Tack. Så, det funkar alltid. Nästa vecka visar jag hur man välter en hemlös. Ja, vi ses då. Hej då!